Expressen TV är Sveriges mest uppdaterade nyhetskanal. President Vladimir Putin har alltså inlett sin invasion i Ukraina. Vi ska ge de bästa tipsen inför sommarens pizzabak. Armand Duplantis, världsmästare efter en uppvisning där han avslutade med ett nytt världsrekord. Det är jätteskönt. Det är ju ingen tillfällighet att fartyget ligger här. Vi är i en farlig och osäker värld. Hur får man egentligen till den där datingprofilen och hur ger man sig ut igen efter en lång relation? Storbritannien, samhället och världen har idag vaknat upp utan sin drottning som dog igår eftermiddag på Balmoral Castle i Skottland. Ja, men då var det dags igen för Teknikens Världs barnkalas. Nu ser du lurig ut. Jag har träffat dig för många gånger. Expressive, powered by CNN. The driver of the van is still on the run. Expressive TV. Thomas, great to see you. Handgranater, kulspruta, ammunition, AK-ammunition. Ser vi vapenmynningarna. Expressens partiledardebatt. Relationen till sig själv måste vi också fortsätta vårda när vi har blivit föräldrar. Klimataktivister har återigen stoppat upp trafiken i Stockholm under måndagsmorgonen. So wonderful to be here. I'm so excited. It really is wonderful. Så jävla lycklig, ja! Och då gäller det ju att förbereda dem för sommaren. Man fattar knappt fortfarande vad som har hänt. Man har ju bara räknat att han ska gå dit och köra över alla. Det är ju otroligt vad Nilsson Poul har gjort liksom för hela sporten. Det blir Liz Truss som ny brittisk premiärminister. Kan jag konstatera att regeringsskiftet har nu skett?